Allt så gör de upp om äran att vinna Pekka Power-racet 2014. Och det är bra jämt över starten, men Frida drar upp lite. Ska vi se om hon kan få linjen genom första böj också. Ja, det är på backen och är det tätt, tätt, tätt. Det är väl Kjell som är uppe och hugger, Janne Kjell. Frida Börjesson, Anna Pettersson och så kommer Jessica också. Kappat sig en bra lockare fram också för att kunna köra i lugn och ro. Sätta bilen exakt där de vill. Eriksson avancerar ner i krön, det blir Frida på fjärde plats. Ja, det tröttnar för Anna Pettersson, hejdå, det stannar över backkrönet. Alla skickar in, tack och med hjälp av de runde. Motorsportklubben Hammaren då alltså. Sen är det tätt där bakom. Tyvärr då utan deltagarna av Anna Pettersson som har brutit. Frida gör attack på andra platsen förbi Jessica. Ja, så. Kanterna ligger ner. Hanna och Frida och Tore i alla fall. Som de vill. Inga flaggor runt banan. Det är full fart som gäller. Jenny Kjell, Frida Börjesson 1-2 just nu. Det är där biljetterna hamnar i detta nuläge. Jessica som får den och vi är ute på det sista varvet i denna A-final för damerna. Pekka Power, Facebook, segrarinna. 2017, på Trölarna banan kommer han veta igen i upp på fjärde. Sara noterar vi för den femte platsen.